jag fick frågan för kanske ett par månader sedan. Det har gått väldigt fort den här processen. Ja. Jag fick frågan för kanske ja, men 3 månader sedan max. Sen har allt hänt bara så här. Och, men jag har ändå varit tyst om det i 3 månader. Men tänk, hur har du kunnat hålla det hemligt? Men, för att jag var livrädd att tappa det helt ärligt. Alltså, det här är en av de största grejerna jag har gjort. Liksom, att få göra Nala. Så ja, jag är bara glad. Alltså Disney, Lejonkungen, Nala. Det är ju... Jag är nästan så här, herregud, jag träffar Nala, hör ni? Men okej, du har också gjort något annat lite häftigt. Ja. Får man väl ändå säga, för första gången, allsång. Gud, ja. Berätta, hur var det? Nej, men det här är ju också, det är så mycket kul som händer i mitt liv just nu. Alltså, det här är helt fantastiskt. Jag är lite i så här lyckorus, typ. För allsången har varit ett mål för mig. Så länge, och liksom en symbol för att så här, jag har kämpat jävligt länge liksom i min karriär och kämpat att få komma hit liksom, för det är ändå någon sorts respekt liksom, att få vara med här. Så att jag är glad liksom. Och nu när du har gjort det, stå på scenen, du såg ut att ha kul, hur var det? Ja, det var skitkul. Det var helt fantastiskt. Jag såg hela min släkt typ, alltså jag är ju från Stockholm, så det här känns ju skitmäktigt att få vara här och sjunga också för dem. Mm. Och det var länge sedan jag träffade dig, men ja. Sen vi såg sist så har du tagit bort ett efternamn, i alla fall i ditt artistnamn. Ja. Kan du inte berätta varför? Jag har inte riktigt tänkt med. Nej, men jag har väl bara känt att så här, dit jag vill, jag har liksom stora internationella drömmar, det låter så jävla... Peterson! Men grejen att jag märkte när jag har varit i LA mycket och skrivit, jag har varit i London och skrivit, alltså så här, överallt, och... Det, folk hinner somna liksom, när jag säger Molly Pettersson Hammar. Jag heter fortfarande som privatperson, men liksom, Molly Hammar fick bli mitt artistnamn. Liksom, och, jag gillar det. Molly Hammar, det är snyggt, det är catchy.